trycka på den så där. Jag ska starta spelet först. Så. Så då tar vi Kögertis. Så ska du high-fiva så många gånger du kan med din kompis. Tiden börjar att spela det där. Sätt igång. Och så väntar den tills mellanslaget är nedtryckt. Så när vi rör varandra. Så då börjar det. Tiden börjar nu. Och så räknar det där uppe i hörnet. Vad är jobbar lite? Okej, så säger den. Grattis, high five 67 gånger.